För en vecka sedan så besökte vi Stora Ensos huvudkontor efter det att EU hade gjort en räd emot deras bolag för att utreda kartellbildning. Och då sa jag att det kommer att hamna mer och mer ljus på Wallenbergsfären, liksom det dittills också hade gjort. Igår, torsdag, så kom det ljus på börsjättarna ABB och Atlas Copco som då var börsens två stora förlorare. Wallenbergsfären nämndes vid namn. Idag så föll ytterligare en börsjätte i form av Wallenbergsfärens bolag Munters. Wallenbergsfären nämndes vid namn ytterligare en gång. Och nu på morgonen idag så tog man upp det faktum att Ericsson var tvungna att betala över 10 miljarder kronor efter att deras mutbrott i flera länder runt om i världen avslöjats utav DOJ, eller Department of Justice, alltså det amerikanska justitiedepartementet. Och med detta så ingår då en tillsyn eller översyn utav företaget i fråga om etiska och moraliska ageranden. Så det har alltså sedan några år tillbaka stått över amerikansk översyn. Vi har haft en rad avslöjanden som tyder på att det amerikanska justitiedepartementet de senaste åren haft en insyn i illegal verksamhet som det inte haft tidigare. Det tycks sammanfalla ganska gott med den tillsyn det haft på Ericsson också sedan några år tillbaka. Och det här sammanfaller också med det att mycket av det som nu har sagts är svårt för allmänheten att begripa. Och istället, enklare för dem att begripa kanske då är att Expressen flaggar för att literpriset på drivmedel kan komma att kosta eller nå 50 kronor. Alltså att en liter bensin till exempel kostar 50 kronor. Det kan ju få människor att förstå ett och annat lite enklare. Det vill säga att samhällssystemet som i grund och botten styrs av de privatägda storbankernas pengar som skapas med design utav att göra allt färre människor allt rikare på fler människors bekostnad kanske helt enkelt är enklare att väcka allmänheten genom att inte prata om monetärmekanik utan att bara prata om hur mycket en liter bensin kostar när den alltså når 50 kronor litern. En annan sak som kan få människor att förstå att gå och rösta och lägga en lapp i en låda vart fjärde år är lika inflytelserikt som att skriva en önskelista till tomten inför den 24 december kan ju vara till exempel när man nu annonserar att det kanske inte kommer varor till jul till Sverige. Att alla varuhyllor måste stå och peka tomma. Det kan ju få några att förstå att någonting inte står rätt till och att systemet kanske inte kramas riktigt lika hårt som människor annars vill krama valsedel och jultomte. En annan sak som också kan få folk att haja till det är när bolåneräntorna sägs kunna höjas. Men om inte det får människor att haja till så kanske det faktum att matpriserna börjar öka. Det kanske kan få människor att haja till. Och om inte det får människor att haja till så kanske det faktum att Cementa kan komma att ransonera en strategisk produkt. Vilket kan leda till att LKAB så småningom får sänka sin produktion till enbart 20%, vilket gör att den svenska järnexporten eller stålindustrin går omkull, vilket också kan påverka byggsektorn och att hundratusentals byggarbetare blir arbetslösa utöver det att det nu redan har börjat fatta att många kommer att få betala mer för att åka med bilen till arbetet än vad det kommer att tjäna på en dags arbete. Så vi kan alltså ta det här i det
rudimentära termerna i fundamentet. Eller så kan vi ta det i symptomen som allt mer kommer att visa sig för allmänheten. Som för övrigt även kommer få en dyrare prislapp på den förbrukade elen nu när vintern närmar sig. Och OPEC samtidigt också säger att det kommer inte öka oljeexporten till den norra hemisfären i händelse av att någon tror att det bara är att miljövänligt börja elda ett oljekraftverk när elen inte räcker till. Så kort och gott, det måste till en förändring i hur människor tänker och därav också i vad människor gör. Annars så måste saker och ting försämras ännu mer. Det är upp till allmänheten att bestämma sig hur pass långt försämringen måste gå innan det ska förstå varför. Ni som vill förstå varför kan till exempel gå in och titta på spellistan Monetär mekanik där ni mycket enkelt kommer att lära er hur pengar skapas och vad det skapar för ovillkorliga konsekvenser för världen. Tack så mycket för att ni har lyssnat. Kommentera och gå in och prenumerera på kanalen. Dela filmen vidare. Vi behöver få ut den här informationen. Tack så jättemycket, så ses vi snart igen.